Var. Jag tror inte de vill filma längre nu. Jo, men klockan är för mycket. Aha. Så vi måste typ åka. Ja, men då går jag hem, det är lugnt. Nej, men jag kan skjutsa hem dig. Jag har vilat nu. Jag kan skjutsa hem dig. Ja, men jag kan gå också. Och bara när ni kom var jag så jävla trött. Ja. Ner. Juno. Ner. Bra. Nej. Ner. Men Nej, inte hos dig. Ner. ner. Nej! Nu får du bli arg på henne. Du. Ner. Bra, så tillbaka till fåren. Inte fram till henne. Stanna. Dra lite snett över skärmen. Jag ignorerade. Ja, det är väl bra. Det är alldeles fantastiskt. Ner. Juno. Rak i ryggen, använd pisken och sträck på dig i så fall. Juno. Där, säg ner nu då. Ner. Bra. Bra.